Välkommen. Tack så mycket. Är det Sittan? Ja, det är jag. Vad kul, äntligen! Ja, hur var du? Inga heter jag, det visste du. Ja, det vet jag Har redan. vi sett varandra förr? Jo, det är jag som är I Husby, Magdalena. Ja. När flyttade du till Husby? Det var någon gång i augusti 1974. Jag fick jobb i skolan då. Jag har alltid bott i Husby faktiskt. Du är född här. Ja, jag är född här. Hur gammal är du nu? Jag är 20 år gammal. Då ska jag hoppas jag får mycket svar från dig. När flyttade du till Råslet? 1978. Innan du född. Långt innan. När flyttade du? 2005 tror jag. Jag minns att jag gick i dagis i alla fall. Det kan man säga att du har levt hela sitt liv i Råslet. Ja, 100%. Beskriv dina första år i Husby, vad kul, det får jag veta. Mina första år spenderas jättemycket i Husbygård. Vi hade en kolonilott. Kolonierna? Ja, kolonierna. Vad fint. Min pappa har faktiskt fortfarande kvar kolonilotten. Har ni? Ja, vi har den. Och Jag hade också en där. Du hade det? Vad kul! Man sprang på fältet när det var liksom högt gräs och man grillade kebab. Hur var det för dig, Inga? Min man ville gärna flytta till Husby. Sen kunde man titta på en lägenhet. Och då tyckte jag, eftersom tvättstugan var öppen samtidigt fast det var en söndag. Det här är ju toppen att bo. Det var starten. Hur var det för dig dina första år i Råslet? Det var så att när vi flyttade dit, vi var lite rädda. Varför ska vi flytta till Råslet? På grund av rykten. Men när vi flyttade, det stämmer inte. Det var en fin område. Mina första år som jag minns, det var när jag gick i dagis. Det var där jag började lära känna mina kompisar. När vi var små och gick ut. Alltså det fanns inga telefoner då. Alltså vi gick på magkänsla. Och alla var på fotbollsplanen. Rätt timing. Spelade alltid fotboll hela dagarna. Tills våra mamma ropar hem oss. Det är nog mitt bästa minne. Vilka förändringar har du sett i Husby? Alltså det är verkligen en enorm ändring i Husby som pågår just nu. Politiker känner att de kan... Ja, men alltså att de tar för sig lite för mycket, tycker jag. De säljer ut Husby. De planerar... Alltså så menar du? Ja, precis. Alltså, de planerar ju på att bygga ovanför garage och ovanför moskén. Vi kommer knappast få in solljus in i, liksom, på gatorna. Det kommer bli så mörkt med alla höga hus. Vilka förändringar har du sett i Råslet? Skolorna har de byggt upp. Det blev jättebra. Och fotbollsplan har de gjort jättebra. Man sitter alltid där när du bodde. Fotbollsplan fanns inte. Och ishockeysplan fanns inte. Inte det heller. Ja. Men som sagt, svenskarna mycket har flyttat. Och så man också kom med politiska förslag att barn kan välja skolan. Och det är många som väljer privatskolan. Och det blir också minskat då, svenskarna då. Hur är det att bo i Husby idag? Det är jättebekvämt att bo med så varmt folk. Jag lyckades tappa bort min plånbok häromdagen och hade glömt hämta kontanter till SL-biljett. Jag frågade en kvinna om SL häromdagen och hon vägrade liksom lämna ut sitt nummer så att jag kunde swisha henne senare. Hon var supersnäll och folk så hjälpsamma. Hur är det för dig att bo i Husby, Inga? Jag bor ju inte i Husby idag. Sen 7 månader har jag fått flyttade jag. Men jag hade ju haft väldigt tysta år. Ingen som lekte på gården. Ändå hade de nyrepat gården, lekplatsen utanför. Förr var det ju... Man träffades, Det var en sån liten söt flicka som kom fram till mig en gång och så sa hon, 4 år var hon. Hon hade nyss lärt sig svenska och så neg hon. Kärringen, vet du vad klockan är? Vad gullig. Det var gullig. Då fick man kontakt åtminstone. Hur det känns att bo på Råslet idag? Det känns som att jag har ett ansvar. Vad menar du med det? Det är till exempel att vi har ju yngre människor i området som småbröder, småsystrar. Mina kompisar, att vi ser efter dem så som man såg efter oss när vi var yngre. Och att vi är en bra förebild till dem. Att de inte håller på med dumheter så som man såg till att vi inte vidare. Det är nog det ansvaret jag känner att jag har, eller som jag bär på. Jag trivs i Råslet. Men vad jag inte trivs, det finns mycket fördomar om Råslet. Det är mycket snack i media. Det tycker jag inte om det. Det är klart det händer ju. 4 000 någonting bor där. Det händer någonting.
När en eller två människor, man dömer allihopa. Då är det stark i tidning. Det gillar jag inte det. Prata inte illa om Roslet. Vad säger andra om Husby? Hur kan de bo där? Om de alls har hört talas om det, det är lite olika. Men andra bekanta säger vi trivs i Husby. Eller vi envisas med vi trivs i Husby. Jag gick skolan i Täby. Och där är det folk från lite finare områden. Ja, just det. Så jag hade en kompis, hon bodde då i Täby. Och hon hade aldrig varit i en förort innan. Hon hängde med mig hem till Husby. Och hon var livrädd från tunnelbanan till min port. Hon hade knappat in 112 på telefonen. Och gick runt med den och var liksom så här, nu kommer de råna mig eller våldta mig eller kidnappa mig. Och det var liksom löjligt. Alltså verkligen så löjlig situation. Många i stan, de har faktiskt dåligt bild. Min äldre son, så han gick 4. Så vi flyttade till villaområdet. Sen han trivs ju i skolan och det är jättebra i Roslet. Men han flyttade till Ljungarum. Det är inte långt bort från Roslet, men det är många svenskar som går. Sen han sa till kompisar i den här Kätterstorp som han bor. Kan vi gå till Roslet och spela fotboll där med mina kompisar där? Herregud, nej, inte Roslet. Och kom min son Daniel. Pappa, är det någonting fel i Roslet? Nej, men de är rädda att gå till Roslet och spela fotboll. Jag tror att de vill höra dåliga saker om Roslet. Och sen när de hör bra saker, de stängs sina öron. Det är vad jag tror personligen. Ja, det finns en del. Det ser ut. Inte alla, men en del har tagit den här medias information. Det kan hända i villaområdet, men de tänker inte på det. Om det händer någon kriminell eller någonting. Men Roslet blir stark. Och det blir då mycket snack om detta. Vad skulle du säga att det finns för problem i Husby? Vi kan prata om antalet lärare som inte liksom har en lärarexamen. Fritidsgårdarna som stängs ner. Vad hette den här fritidsgården som stängdes ner? Reaktorn. Det var ju den där bredvid där jag bodde, ja. Precis. Det slutade med att de hängde liksom på torget. Ja, de påstod att de skulle få någon lokal där. Precis, men det blev ju inte så. Vad tycker du, Inga? Vad som är dåligt är ju segregationen. Och jag menar, där får man skärpa till sig, myndigheter och alla vi boende. Vi måste bry oss om varandra över gränserna. Precis. Ålder, kön, kultur, fattiga, rika. Det finns ju problem. De vuxna håller sig ihop med sitt landsmän och har inte tid att integrera och skapa kompisar med svenska och andra. Det blir då att de tränar mindre svenska. När det är mindre svenska, det blir också svårt att söka jobb, att få andra kompisar. Så det blir stagnerar någonstans. Så jag tänkte att genom att byta med varandra och svenskarna byter eritreanska byter svenska, det skulle kunna gå bra för dem. Just det här med hur poliser bemöter ungdomar. Att alltså, de drar alla över samma kam. Att de plockar in människor, ungdomar på pisseprov och misstänker för narkotika när de bara umgås. Och det är människor som pluggar och jobbar och tar hand om sin familj till exempel. Det där kan nog vara ett problem som jag har märkt de här senaste åren. Problemet är, händer det någonting i en trappa eller någonting i Roslet, det kommer inte bara en polisbil. Det kommer 3-4 polisbil. Mer också i vissa fall. Och det blir då att, någonting händer. Så det gagnar inte Roslet boende där. Det gagnar inte heller Roslets rykte. Vad tror du problemen beror på? För lite personal, höll jag på att säga. Varför tror du inte att det finns tillräckligt med personal? Därför att de tänker fel, politikerna då förstås. Eller har vi inte skrikit högt nog här ute, eller hur är det? Jo, jag tror väldigt mycket beror på att politiker inte väljer att lägga in rätt resurser. De pratar väldigt mycket om militär,
De pratar väldigt mycket om polis. Ja, men det är absolut inte det Husby Då har det gått för långt redan. Vi måste börja här nere. Jag vill ju börja med barnen på lekträdgårdarna. Precis. Grannarna. Precis. Problem är det på grund av kulturchock. Att människornas kommit till ett främmande land och har inte fått tillräckligt information. Alltså vad problemen beror på. Alltså det kan vara bara fördomar om oss. Det kan vara en grupp, bara somalier och eritreaner. På 10 personer, ungdomar som umgås sent på natten. Men de har svarta kläder på sig. Det polisen är uppmärksamma över det är att de har svarta kläder på sig och att det är mörkt. Så just det här med varför det händer. Ja, man får fråga dem. Fråga dem varför det händer. Vad behöver Husby? Öppna lokaler där man bor för spontana besök. Det är sån, man kan ha sån tur att man kan hitta någon som blir vän för hela livet. Någon gammal och ung eller kan lära varandra grejer man aldrig annars hade fått kunskap om. Det är det som händer i öppna lokaler. Vad behöver din ort? Du vet, jag själv är med i en förening. Men den är mer riktad mot ungdomar som kanske blir rastlösa. Som inte gillar att hålla på med sport och allt det där. Då har vi en skyldighet till att göra events eller arrangemang så att de gillar det. Självklart så frågar vi dem i förväg vad de gillar. Till exempel idag, just nu, så har vi iftarkväll. Och det är någonting med sammanhållning som är bra. Området samlas, man äter tillsammans. Man kommer att lyssna på en föreläsning lite senare. Vad tänker du när du hör om det dödliga våldet bland unga i förorterna? Just i Råslet, det händer inte så mycket så här, dödlig våld bland ungdomar. Nej. Det är mer andra förorter generellt runt om Sverige. Alltså vad jag tycker personligen, det är riktigt synd. Det är väldigt jobbigt att tänka på det. Det är ett som verkligen kollektivt för att jag hör helikoptrarna på kvällarna. Och det är så tungt att höra en helikopter för då tänker man för sig själv, vad har hänt nu? Vem är det som gråter nu? Ja, man blir så förvånad. De ungdomarna, de räknar nästan med att döda eller bli dödade. Det är många som går runt med västar. Och hur står föräldrarna ut? Och föräldrarna kan ju inte vara överallt. Nej. Men hur ska vi hjälpa varandra? Det är en riktigt bra fråga. Vad är det bäst med din område? Gemenskap. Det där kan jag stolt säga. Det är inte bara hos ungdomar. Det är hos allt och alla. Alltså föräldrar, barn, jag vet inte, djur i skogen, jag vet inte, överallt. Gemenskap. Alltså det kan vara en dag du grillar. Eller jag grillar. En främling kan gå förbi. Alltså jag kan bjuda dig på mat. Om du känner för att ta maten jag grillar, ja. Man känner det här gemenskapet verkligen. Det är bästa. Och vi omgås, vi hälsar varandra. Men vad vi saknar att det är meningen att vi bor i Sverige. Sverige ska vara våra nya hem. Då skulle vi gärna integrera med svenska. Ser du att till exempel en svenskarna och en somaliska går in och tillsammans med dem grillar? Det är ganska sällan jag ser det just i Råslet. Det är mer att jag till exempel ser en eritrean och en kurd till exempel. Att de är med varandra, att de grillar tillsammans. Det är mer, alltså, du sa själv, Råslet, det är många kulturer. Ja, visst. Så det är en bra mix alltså. Husby gård. Jag tycker faktiskt det. Det är en sån fin plats. Jag tycker det är en sån fin samlingsplats också. Men jag tycker också för Folkets Husby. De båda. Vad tycker du, Inga? Om vi får människor här som kan orten och trivs och vill hjälpa till med mera. Det är ju det bästa. Verkligen. Det är sådana som du, kan man säga. Eller hur? Jag tycker det är sådana som du också som är bäst. Tack så jättemycket för samtalet, Inga. Det var jättetrevligt. Nu får vi träffas igen. Ja, det ska vi definitivt göra. Tack så mycket. Tack själv. Bra gjort. Detsamma. Ja, tack.